Sverige. 65,5. Kom igen nu, Johan. Vi möter Italien. Kolla in i buren. Then again, cage one, featherweight action. Blue corner, Team Italy. Red corner, Team Sweden. Coach, we have you. Come here, come here. Hela Sverige med nu. Kom igen nu, Johan. Cage one, round one. Vad grym du är, Johan. Kom igen. Cage two, seconds out. Stabil början. Johan spelar säkert. Bra där. Hitta din reach, Joel. Cage two, gets underway with round two. Bra stående. Nej, bra Joel. Hur långt så? Kom igen nu. Får Johan första takedown. Hitta avståndet. Nej. Det gör ont. Sätta knä. Kom igen, nu dyker vi. Hitta avståndet när han kommer. Dyk i offensiven. Där, där kommer det. Nu är du böj. Det är bra, Joel. Hitta ditt avstånd. Jag har italienarna under tungt. Joel etablerar bra position, lugnt och fint. Såja, passerar guard. Fan vad duktig det här, Joel. Fan byta position. Rosten Jimmy, coacher. Cage one shuts.
pitoyable, fou fort. Non, pas gâté. Riktigt dåligt till. Här är det bästa.
hur helt det här mår. Såja, Joel, såja. There, and after three rounds of IMF amateur mixed martial arts heavyweight action, the judges have come to a split decision for your winner out of the blue corner, Martin Kalada, Team Poland. A round of applause for Team Poland. Winner via split decision. Ursäkta att det blir så mycket positioner, men fan, de går ju vägen hela tiden. Helt klart i årets match. Jävla stabil. Cage 1, after 3 rounds, will go to the judges' scorecards. I think that one's over there. Cage 1. After 3 rounds of IMF action, the lightweight division. Your winner via unanimous decision, fighting out of the red corner, Team Sweden. Fama, you know where you are. Start off. Round of applause for Team Sweden. Bravo, bravo. Excuse me, Federal Division. Cage 2.